Härligt som man längtade efter att det skulle bli. Jag kände när jag gick hit, jag gick Skeppsbron och så tänkte jag att nu börjar sommaren. Jag är jätteglad att vara här och få spela hemma också. Jag har med mig två dragspelare idag, special för er. Om ni inte gillar dragspel får ni gå hem nu. Ja, Lisa. I'm